Där kan jag gå in nu. Håkon? Ja? Det är du som är huvudperson, inte vidare alltså. Som är kock här i Norge. Bruden? Får vi ett smil här kanske? Ja, smilen. Det är stille för stormen. Ja, det är inte så stille för stormen, men jag ska lova. Det måste jag. Ja, mor då. Svekt för mig. Nej, hallå! Kärnan. Hallå. Det är kärnan, men så är det. Ja, det är rad. Ja. Det är så mycket. Fan, jag har mycket kaffe. Jag kan inte göra det. Nej, vi måste äta på här. Och sätta på ordet. Blir det kuppel i morgon? Då kommer man med hela Ingarisbyggen som är ute med. Det var ju det. Hallå! Hjälp, ja. Han fick maten. Ja, tack för det. God dag, god dag. Välkommen. Tack. Hilt av Jorma. Ja. Hej, det är systern. Hallå. Systern är här, var här alldeles nu, så hon kommer nog. Hej! Där gick det. Ja. Ska vi ta oss en brudedans kanske? För tidlig. För tidlig, ja. Ja, vi får laga en sån, en svensk man kan laga en nog. Nå rart nok han. Ja. Det är föräldrarna till en Johan som sitter där borta. Jag satt där i frysen. Eller i kölavet. Ja, han heter Sjöberg, Johans mamma. Det är ingången, nämligen. Ingången, nämligen. Det är nerest idrottsanlaget. Ja, det är det är Johans systers sambo. Så när jag kör ner bakom här nu. Ja, det vet nog vad som är. Nej, inte den stora. Nej, Håvard. Heldig på forum. Vi ska i hvert fall få traktemang her nå, det er noe helt sikkert. Ja da. Er vi med her nå? Er seansen over? Nei, det må jo... Vi er så glad for å ha fått så fint vær det bryllupet. Ja, nei. Nå skal jeg zoom ifra dere som er fine roser ned til rosene her nå. Så da takker jeg for det blir det også inn. Bra nå, eller? Det er bra, ja. Ja, flott. Har du med noen røyk og sånt, Rune? Ja, du har alt du skal ha, du vet du. Så her er det for det vi går til å ha her, bestemmer det. Bort til kjolen. Alle tiders. Den blir flott. Det der blir... Det er verden for en kjole. Det ser ut som en hel kjolebutikk også. Ja. Det er en prinsessekjole. Nå ser jeg på. Nå ser jeg på kaffekopp 8. Og alle reserver. Du setter på koppene ute i bordet, da. Ja, så skal det jo være en ny sol på hjertet, og hvert fall ett lys på hvert sol, da. Eller en sånn å se, det er kanskje en store bord. Store bord, da. Fint. Det er jo 10 ned med hvert bord. Kanskje det skal være 2, ja. Det er sånn at du skal være alene. Ja, det kan jo sette ned med blomster. Sånn, ja, det kan jeg gjøre. Skal blomster på hvert bord, da. Ja. Kikker, det er. Det er jo kallet, det er sånn...
Lyckens portal? Nej. Mm, portal. Vad har han nog föran bilar? Äresportal, ja. Mm. Han har sån föran bilar, ja. På Cadillacen. Sån grej? Ja, sån grej. Nå så ska jag vara... Två flagg. Vad har du på här? Det var ingen dessert, men det får bli en massa för oss. Det blir desto bedre i morgen. Nå er Så får vi spruta dem med vatten över natten så att de inte dör. Det luraste är att lägga dem uppe i kroken där då, för där blir det skikkelig lång nu. Ja, uppe. Ja, vi ska ta vattenslangen en gång så att de blir lite fuktiga. Kjører jeg bilen min? Hvordan? Jeg får med. Britt, nå kom og vis frem rosene dine her. Ja, vis frem rosene. Her, ja. Mm, her er blomster. Jag må gå in och. Ja.
Han är. Hallå. Håkon, har du en melding? Är du klar eller? Nej. Är du klar? Ja. Nej, klar är jag. Kom igen. Det går inte. Ja, jag vet inte. Det går, det ser lite mörkt då. Ja, där är men det går ganska bra tror jag. Lite oklart på något. Nej, det är inte.
Gud och far, du som har insatt äktenskap och välsignat kvinna och man, vi ber dig, när vi välsignar civil och över ditt ord, som här gneder på ditt ansikte. Fyll dem med din kärlighet och bygg deras hjälp till fred. Se till dem i nåde och styrk dem med din ord, så de i gode och uppdrager sätter sin lit till dig, och det trofast samman och hjälper varandra fram mot det eviga livet. Ja. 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 Ja.
Och du har nästan med det andra. Kör försiktig med henne nå. Fråga. Det är brudeparet. Det är så mycket. Det är så mycket.
ska börja många nu. Det är så här. Ja.
Lite av avtalen. Det är det bara det du. Ja, det var väldigt bra det här med åpningen i 29. i 20. Det är ju kanske lite speciell dag då för oss trönderne. Och kanske speciellt för nordtrönderne. Det var kanske inte helt tillfälligt att dagen är lagt 29. i 20. Nej, det är nämligen Olsok-dag och Olsok-kvällen då. Det vill säga att han helade Olav, han skulle ju kristna det norske folk. Men det är inte så enkelt. Vi var inte så lätt att ha med att göra den gången. Det var lite tillbakeblick på det som har skett dag i juli. Vi ska också ha ett annat lite tillbakeblick. Och det är en Håkon som vi sörjer för, han vill på sitt speciella måte. Det bygde brudparet. Så Håkon, jag ger ordet till dig. Du presenterer deg selv? Ja. Hva er det som er sånn? Jeg hører ikke, men skjøs. Håkon, klart. Ja, vanligvis, og da må jeg tyte på karen her hvis jeg skal få lov til å uttrykke meg. Men nå skal vi også gjøre litt stas på brødrefolket, svenskene. For jeg har valgt nemlig en svensk sang nå da. Og jeg synes den passer veldig godt her i dag, og da skal vi synge om det gode vi spiser og det gode vi drikker. Altså en måltidssang i tråd. Og det er ikke den røde som er lagt ut? Nei. Det er ikke. Nei. Nu en djukaste tjenare gunst i her värld. Klangen klunk upp och skinkan innan steken blir skärd. Var den soppan, den var delikat utan flär. Och de frikadellarna charmant var här värd. Sillsalaten förträfflig med äpplen och lök. Deliciös till kalkonen i sin flottiga rök. Maken bringar näpplig finns i konungens kök. Råga mer i glasen och den punsen försök. Samtliga vänner kring denna bål, ta den äran vid förvärv innan skål. Buga oss, nå ödmjukaste tjänare gunst i her värld. Den skålen vid dig tillkänd, tömd och förärd. Dine mjukaste tjenare drycker det till. Klang i klunk, lilla Iris, vill du blott som jag vill. Skall vår brudsäng bädda så där med jo april. Och fiolerna skulle drilla, drill upp och drill. Med den handen som detta mitt hjärta försmår. Och det ögat som nu sneglar nu på mig. Du förstår, och det vackra bröstet som nu sväller gudår skall betryckas till min ömma fan nästa år. Samtliga vänner kring denna bål ha den äran vid tyvärr dina skål. Bygga oss, din mjukaste tjänare dricker det till. Ett styck var fyllt i botten. Det er sånn gjerne i vår familie da, at jeg står for det verbale, og Håkon står for det tonale. Det er jo en, synes jeg, en rimelig fordeling. Men han pakker en overraskelse. Overraskelsen er at han ikke er for seg. Nei, det er ikke. Og det blir ikke vært før jeg begynner å tale om det her. De skal ikke ha det så travest med diverse ting nå fremover her, synes jeg. Og derfor så har jeg ordnet det sånn at de får noe sånt som en liten overraskelse. De, her er trenger ikke så mye pass, men det står, jeg synes den var så nett, og så er det i dåskjole og alt det her. Så det skal de tenke på så gærlig mye i starten nå da. Det var för mycket att göra. Har du lärt oss? Ja.
Det har seg litt sånn at vi holder bryllupet, og det er bryllupsgaven fra mannen Håkon. Og så sier jeg plutselig en kveld, får vi ikke mine ting ifra dere? Nei da, sa jeg, det får de ikke. Men så syntes jeg dere var sånn at selv, og så fikk de dere av dere. Ta det som en liten overraskelse i dag. Men du bare. Da går jeg over til talen. Har vi veldig knapp tid, så skal jeg lese her noe fort, da. Men det er mange sider, men jeg har skrivet... Ja, det er helt ok. I fjor så hadde jeg også en blå bok, og det har vært en Håvard konfirmert. I år har jeg også en blå bok, og det er bryllup. Veldig grei å ha sånne blå bøker. Ja. Men da begynner jeg på talen. Onkelen min, han startet talen sin i mitt bryllup for akkurat snart 26 år siden med å si «Jeg forstår ikke jeg, Britt, at du måtte helt til Trondheim for å finne en kar, når vi har så mye brukende karer oppe i bygda. Det er langt til Gnesta, til og med et annet land, men jeg tror det er verdt det, fordi du har funnet den, jeg synes, utrolig vakker kar. Bravo! Ja! Han er omsorgsfull og sympatisk. Og så har det kommet en del, ikke så mye det siste, men i starten kommer så mye spennende brev. Og det brevet har så fint tunnet utenpå, så det er noe spesielt med Johan. Ja. Og så snakker han svensk. Og så ser jeg plutselig en kveld, svensk, det er et sånn sexy språk. Hva er det du mener med det? Nei, jeg er enig med deg. Johan, hjertelig velkommen inn i vår familie. Stel, pent og vokt med Kristin. Og jeg tror du får mange for igjen. En godt bevart hemmelighet til i dag, for alle, unntatt meg og Håkon, det var at du, Kristin, var laget på et lopp som heter Tyvenslottet. Nå var jeg på en nesten ubrukende divan. Jeg var bråkått og smal, men unge var der, og den ungen synes vi, det er en spesiell og en flott jente. Bravo! Nå var det sånn da, at pappa skulle melde fra ifra nære sekninga da. Du var første fødte, i hvert fall på min side. Og han var muligens ganske forvirret, for det var ganske mye feilmål som var fokusert hos han og mor og far i alle fall. De har jo telefonen da, og Eivind begynner å bli gammel for å høre det. De hadde jo telefonen hvor han far la når du var sønn. Så det måtte sendes bud, eller det måtte gås bud. Og det kom melding om at veien var 43 centimeter. Og 43 centimeter, ja. Og så var han 3 kilo. Så sier en far det, han tar ut fra tomstokken, og så tar han fram og måler på bordet. Og så sier en ganske udramatisk. Du var litt av også, ja. For dine riktige mål var 2960, og 49. Så han var litt forvirret. Men det var første barnet, så det er jo ikke rart. Tidlig visste oss at du hadde et særlig godt språkøre. Edelweiss sang du på tysk, og Beatles-melodier sang du så det susa fast som toåring. Du gjorde faktisk det. Og var det noen tvil om hva du skulle begynne med, og hva du skulle holde på med? Det var veldig tidlig. Det med sang er noe en ting, men du har også utrolig med teatraliske evner. Dem har du også tidligere hørt ut med.
en episode, og jeg flirer så til de grader da hun ringte om den episoden, for jeg så for meg så veldig. Jeg tror det var en, kan det være en 3-4 år kanskje, 4-5? Ja, Kristin var vel en 6 år. Var 6 år, ja. I alle fall. Der var det en folk der med søvig akkurat da. Og det var, de har sånne søvmøter som de kaller det. Og der satt det da 3-4 sånne ganske alvorlige karer nede på kjøkkenet. Og så kommer du opp til mor, hus og på loftet og bo natta. Og så ser du, skal jeg serve kaffe til det kallene? Ja, det må du bare gjøre, og sier mor. Og det gikk vel sikkert både greit og uten problem, for da omsider av mor kom ned. Det var i den tiden det var brukende mye parik, da vi ramlet av mye parik. Og mor var en svart, utrolig svart parik. Og da hadde jeg tredd på den tøve. Og så var det på forskjellet, så får du og servert de karrene. Og en av karrene og sa, dere var rett snett inn. Vel to. Så jeg bare, ok, kanskje du vel at du har sånn sår. Du var helt satt. Ja. Veldig ja. Når det gjelder sirkus, ja, sirkus kan jo være så mangt, men nå tenker jeg på sirkus i den forstand at du laget sirkus oppe i hagen. Du laget det mange ganger. Det gjorde jeg, ja. Ja, men du vet, jeg laget sirkus her også, hjemme på låven hos han bor han far. Jeg vil påstå at du var ikke så oppfinnsom du som er. Fordi at jeg brukte gristarmer og hadde som slanger og fôr opp av. Ja, det vet jeg. Jo, jeg husker på det. Så du vet, eplet ramler ikke så langt fra stammen. Så var du glad i godterier. Glad i søtt. Pappa og Åkon er glad i søtt. Vi larmer forskjellige ting av oss foreldre. En episode også av mormor og morfar, igjen, det var der innpå var det sparsomt med godter. Og det var langt å gå, og han er stoppet. Og det ble ikke mye godt av på det heller. Men det som var godt av det, det var nybakt brød med sukker på. Eller det var skalk med sukker på. Så har det vært noen dager, og så får du hjem, og så mor og far skulle kjøre deg inn på bilkammeren da, eller til byen var det vel. Så var det noen butikker underveis, og så ser du, de kan jo i alle fall stå på å kjøpe en skalk, sa du. Men det var men det var nok noe skalp med sukker på å kjøpe. Og så kom du hjem, og du ble, som unga gjerne blir, når du treffer foreldre, så blir du en litt annen person, og du bruker foreldre på en annen måte. Men i alle fall så var det sånn at du og pappa og mor, de kjørte en tur. Og da var det, ved neste forsvei, så var det en butikk, og så sier jeg, stopp, pappa, jeg vil må handle på. Nei, det gjør de ikke. Så sier du, stopp og hiv til dere kjæringa. Ja, sa du? Ja. Da var fortvilt i hunger av godter. Det var litt annet som farmor bodde i byen, vet du, og hun har gjerne godter med i vaskasi, og det vet ungene etter hvert fort. For det der vaskekikinga, den ble en klage for deg, periode, jeg vil jeg tro. Nå er det sånn at alle ens unger, uansett hva mange har, så har de et spesielt rom i foreldres, og kanskje særlig mødres hjemme. Og du og far, det. Kanskje kan vi vekke det hverandre for godt, på godt og vondt,
för 10 år sedan, då jag trodde jag hette det. Vi två stridde oss igenom 4 skickade onde och utrygga utav på sjukhuset. Du har, tror jag, kvittat dig med rätten för läge och sjukhus. Jag har lärt efter det att rätten för det som kan ske eller det som kan komma brukar ett energi på länge. Den energin tränger eller tränger vi så utrolig mycket av när det sker. Men i alla fall, du tackar mig för den hjälp jag gav dig på den måten, tycker jag. Jag har inte levt där mamma om inte du har varit hos mig på sjukhuset i 3 veckor. Det är väldigt många minnen som strömmar på en sån dag. Jag blir tör i munnen och jag blir på problem med att snacka. Men du kan ta den slut. Ja. Skål det. Ja. Det är intressant. Tack så då. Du har upp igenom åren varit exponent för humör, latter och överraskelser. Men också för sinne och ängslighet. Jag måste ta fem av er med överraskelse och det är lite typiskt Kristin. Och kanske skulle vi pröva att leva lite sånt. Du ringde till mig klockan 4 en eftermiddag och så sa det: mamma, ta fram det bästa serviset du har. Och vad är det då? Jo, klockan 6 kom det höje officerer från ett engelskt krigsskip. Åh, oh, gud, hjälp. Ja, ja, nu får du det. Maten får du ordna nu. Ja, det blir inte så ordentligt. Klockan 6 kom överste, eller var det 4 av höjre officerer från ett engelskt krigsskip som då låg i Trondheim. Jag hade haft på min faste service, jag har gjort det på vårt förhållsliga köken. Och du har ordnat med vårt spännande. Kjempeupplevelse egentligen för oss då. Och efter en tid tillbaka fick vi det kakebrevet från den engelska marinen. Ska vi kläva lite sånt, bara lite bondande i så nöje om hela huset är fjällar. Det är det vi har lagt oss. Det är bara du eller vi som klarar det. Du har också i många sammanhang i diverse medier tacka och med för det vi har varit för dig. Och vi tackar dig för det. God uppdragelse eller inte. Vi har ett bästa ämne och förstånd för att vara gift med dig på livsvägen, det vi tror på. Ärlighet över föräldrar och omgivningar. Toleranse. Humör och medmänsklighet. Och då själv få sortera ut det du synes är bra och vill leva efter. Och att du vill vara där till hjälp i alla livets genomgångar. Nu är det sånt att när vi snackar om valg, du har inte valt dina föräldrar. Eller du har inte valt blivit. Vi valde inte det. Och vi valger heller inte den historiska epoken vi lever i, eller de närmaste omständigheterna ved vår uppväxt. Vi, eller de allra flesta av oss, valger heller inte att dö, eller måten och tidspunkten det ska ske på. Men innanför hela spektret av manglande möjligheter kan vi verkligen välja hur vi vill leva. Dristig eller fejkt, hederlig eller uhederlig, meningsfullt eller utan mål och mening. Vi avgör vad som är viktigt och oväsentligt i livet. Vi konstaterar att det som gör oss betydningsfulla är enten vad vi gör eller vad vi avslår att göra. Det är vi som väljer, det är vi som avgör.
Og etter hvert som vi avgjør eller valger, så får livet sin form. Til syvende og sist er det vår egen skjebne vi mesler ut. De to, Kristin og Johan, har i dag gjort et veldig viktig valg, tror jeg. Og det tror jeg og håper jeg er et bevisst valg. De vil fra i dag av gjøre deres liv til et helt annet enn det de har vært vant til. De har valgt ekteskapet som deres livsform med de mange fasetter på godt og ondt det også innebærer. Når det gjelder filosofi, så har jeg tatt for meg noe om ekteskapet fra profeten av Khalil Gibran. Jeg ser blant annet: elsk hverandre, men gjør ikke kjærligheten til et bånd. La det heller være et bevegelig hav mellom deres sjelers lyst. Fyll hverandres begre, men drikk ikke av ett beger. Syng og dans og vær glade, men la den andre få være alene. Slik strengene i en lutt er avskilte, selv om de skjelver i samme musikken. Gi deres hjerter, men ikke i den andres varetekt, for bare livets hånd kan holde om deres hjerter. Stå sammen, men ikke alt for nær hverandre, for tempelets pilarer står også avskilte, og eiketreet og sypressen vokser ikke i hverandres skygger. Så til slutt, ifra pappa og meg, håper jeg at livet må være varsomt med dere. Og ønsker dere alt godt. Så vil vi alle reise oss. Vi skal få lov å sitte. Jeg vil utbringe en skål for Kristin og Johan, for kjærligheten, for ekteskapet, lykken, for dagen og for livet. Skål! Skål!
ska jag ge en ros till. Nu tänkte jag ge till Marit för att hon gjorde Kristin så fin. Jeg var stolt over å kunne si at
var du som var systra min. Da du var 15 år, startet du en amatørteatergruppe, og den ble kalt Putti. Vi var nesten 50 unger som du og medhjelperen din holdt styr på. Du var full av ablegøyer og teatersans, og mye bra fanget på. Forestillingen ble flere av, og vi kom i avisa. En turné til Snåsa fikk vi også til. For oss ungene, Kristin, var du våres forbilde. I dag kan jeg si, når jeg tenker tilbake, at du gjorde mye for ungene oppe i Vikområsen. Ja, det gjorde vi. Du og jeg, Kristin, har hatt våres krangler opp gjennom årene. Ja. Men det har jo ikke vært å unngå så forskjellige personer vi to er. Men jeg må bare si det, at mange en fin pratstund har vi hatt. Og en bedre vennene har ikke jeg kunnet fått med. Men en ting er det jeg misunner deg. Og det er at du ikke tar på deg all verdens sorger. Selv om det mange en gang har sett svart ut for deg. Jeg derimot, jeg kan ikke ha ubetalt regning liggende uten å få fullstendig panikk. Det at du kan leve med i slik ro, det er beundringsverdig. Når det gjelder din fremtidige ektemann, må jeg si at du har gjort et godt valg. Svenske til tross. En stillere mann har du ikke kunnet fått deg. Bravo! Til slutt vil jeg utbringe en skål. For brudeparet måtte du, Kristin og Johan få mange gode og lykkelige og sammen. En stor klem ifra meg. Jeg er glad i deg. Bättre val tror jag faktiskt inte man har gjort
i min bekantskapskrets. Och den är rätt stor. En bättre kompis får man faktiskt leta efter. Jag har barn och jag har hus och jag har lite så här. Och när det har hettat till för mig, kallt på vintern, man behöver hugga ved och så här, då ringer man till Johan och säger att, hörru Johan, jag måste jobba. Han var ledig då, frågar jag, kan du inte komma hem och hjälpa mig att hugga lite ved? Visst, Johan, jag kommer hem och hjälper dig. Det gick ju bra när jag kom hem från jobbet sen, då fick jag se en liten vedhugga. Ja, det var ju snett han kom med. Bredvid där låg yxan, en bit bort låg en blodig handske. Och den var Börje. Ja, då hade Johan varit hemma hos mig och hjälpt mig att hugga ved. Han högg sig själv i tummen. Men han försöker hjälpa till. Sen ska du veta, Kristina, att Johan, han är en sån där han kan skjuta upp till morgondagen, det skjuter han upp till morgon. Det är ungefär som vi andra, vi håller på med våra motorcyklar då, vi håller på och sliter hela vintern och bor nere i garaget en hel vinter. Men Johan, han kommer ner sista veckan, det är dags att ta ut motorcykeln, så river han ner alltihop och så skruvar han ihop alltihop och sen funkar det en tag. Och när det inte funkar längre, då byter han bort mot någon annan som har suttit en hel vinter och jobbat samma sak. Så är Johan. Ja, han är bra, för han, när man är med Johan så har man aldrig tråkigt. Man har många vänner som man kan sitta en hel kväll med. Och, ja, det är som det är, men när man är med Johan så det finns alltid någonting intelligent att prata om. Han är vaken och skolad kille, faktiskt. Hej Kristin, jag hoppas att du inte gör samma misstag som Johans mor har gjort. För i mitt tycke så har hon skämt bort honom. I början när vi var ute tillsammans och härjade så var det något problem med Johans motorcykel då, som han plockade ihop så fort. Då kom pappa och mamma och hämtade. Om jag inte missminner mig så har de kanske varit i Trondheim någon gång och hämtat en motorcykel. Jag hoppas att du inte tänker göra, utan se till att han får lära sig lite. Håll han i herrans kurt och förmaning. Sen skulle jag också vilja säga det att det här middagen och allting, och Johan har berättat för mig hur mycket Britt och Håkan har jobbat och lagt ner på det här, så skulle jag tacka er. Från mig och från alla, tror jag, och från, även från vår klubb som har kommit upp. Och jag skulle vilja utbringa en skål. Dels för er. Hallå, vad är hallå, vad står
Jag har en
Thank you.
ligger i grytan. Ja, då ska vi få lov till att svinga oss i dansen allsammen. Varsågod, allsammen danse. Och då kommer jag och danser jag och jag. Kristin, den är svär. Thank you.
Spik, spik, sa tanten. Här säljer vi tobak. Sallad.